Så då blir det väldigt osannolikt att den människan överhuvudtaget ska sprida virus för det första då. Och sen för det andra, när man är utomhus så är ju, vädrar det ju extremt mycket. Ventilationen är aldrig så bra som utomhus. Så att då minskar det också risken. Så jag skulle vilja säga att den risken att du smittas med en joggare är närmaste. Mikael Lindblad, Umasjö, du har ringt in till oss, hallå. Hallå, hallå, morgon. God. Thank you.